Let's fly away. Sokta. Jag har den här T-foden. Den har 4,5 år. Vad är det för modell? 1923. Ja. Och vad är det för... Det är T-Ford. Ja, det är T-Ford. Man ja. Har en T-Ford T23 som har kört med sin 1970, men den är lite snygg och fin. Den har en veteranbil med. Jag har en T-Ford från 1915 2-sitsig. Det blir intressant. Du har levt för dessa bilar väl? Det är hobbyn. Det är samma med mig, med foto är mitt hobby. Ja. Så vi är lika gamla, du och jag. Ja, tror det. Ja, men tack för hjälpen. Ha en bra sommar. Ja, tack.